Ja. Det är dags nu. Inget greeding och sånt i PS2. Please. Om alla lever så har vi damage där. Vi måste ju stanna om alla lever. Om någon dör, det är då vi inte har damage. Det var så shit, tror jag, att jag går och fixar det på de plattformen. Alltså, det var ju därför vi hade låg boss damage. Nej, jag vet. Det är liksom, jag fixar en shitproblem, men vi blir punished av boss. Vad var det som gjorde inte dog då, från början? Jag hade ingen diva. Ah, okej. Okay. Det växer. Stats. Hörnet. Kan chilla boss. Det är mycket damage. Först om 10. Insane. Kommer behöva grip. Ja. Giga okay. Safe P2. Vi har så mycket fullen. Jag är troll alltså. Skratta i bandet, nu fokuserar vi. Kom här, kicks, dodge. Tio sekunder. Dodge. Den dör sent. Den nu. Dör för shit. Dra något här nu, många låga. Akta räck. Dör för Sven. Jag bara tänkte eftersom det var en sån shifting grej. Dodge nu. Bra. Nu bara se till bra boss damage och swappa till Kabbalist när de får debuff. Tack så väl. Nu kliver adds. Så kvar är det. Bra.
dodge. Ta ett dodge. Vi är nog. Redo att gå tidigt upp, här. Upp med valpen eller? Yes, ja, såg ut som att någon säger den. Ja, men det avbröt. Kan dra nu. Kom en dubbel. Blasta kabalist nu. Blasta skit i den. Torcha på igen nu. Ser du valpen? Han tror ni power. Jag går tillbaka. Så kvar i bergen. Det är blades den valpen så ja, vi kan gå nu. Det är lite bakom damage. Jag pumpar boss. Kliva ads nu men pumpar boss. Dodge. Kliver ner av den. Och dodge. Tryck boss. Och pumpa bossen. Jag kommer in här. Redo. Go. No, jag kan börja på bossen. Kommer ha en i slutet. Kommer knock soon. Och knock. Blood prayers. Let's see it. Not a range. Och datera. Kommer knock. Last sampa. Second pot ranged. More seeds. A move. Kommer knock soon. Och bait. Baita på grön. Bait ordentligt. Två, ett, go. Bra seeds nu. Vad heter Soka? Soka nu. Kommer bad price. Spela på. Kommer seeds. Kommer knock. Kommer bait här. Bra positioning. Jag har resten 10. Ingen på det här. Alla vet vad de ska göra. Jag kommer nog resa dig dirf, Fred, tror jag. Om vi hinner. Ja. Nej, vi hinner inte, tror jag. 2, 1, go. Kommer knock. Bra seats nu, på hörnet. Var redo att söka? Nej, rotera. Bel om ni har. Jag har ingen. Don't have drums om de har. Jag drar. Nice. Knockback, sen blood price. Det är den här nu. Range allt ni har. Sin seed. Ni ligger in i hörnet där i mitten. Det är det sista seed som vi gör. Soka nu. Lägg seeds bra. Redo soka. Nu oh, soka. Den där melee. Oh, den är fel. Alltså. Soka. Kommer knock nu.
Lasta. Lasta bara. Gör det minutes här. Immunities. Ja! Yes! Fucking enkel! Skönt. Vi dödar den där, boys. Good job. Kom igen, Bota. Fy fan alltså. Snyggt för Millie till den där ranged alltså. Fuck vad bra ni är! Det är bra Lester, ranged. Alltså fuck vad dåliga vi är, alltså helt sjukt alltså. Jag vet det inte där vad som hände. Råkade en Millie lägga, eller råkade en range lägga? Yeah. Ja, för jag, där dog jag. Jag var helt hundra på att jag skulle bli knockad i range där. Fuck vad så kul kan ni ha det alltså. Fuck. Vem såg är det den som låg inne vid Millie? Ja, han var det. För jag sprang in på den så var den typ borta. Jag bara, jävla fort någon sånt. Åh, skott. Åh, skott från tröjda. Pog, let's go. Ja, den är min nu. Let's go. Luka, han säger, fuck vad gött. Ge mig den. Det är dröjd för dröjd alltså. Nej, skott. Nej, vad ska jag göra? Men jag kan ta. Jag såg inte handen.